Jag har blivit ringd 7 gånger här. Det var 7 samtal och han nickade här under natten. Ja, men han måste väl ha sagt något på svararen? Jag vet inte vad... Jag har talat in 10 meddelanden. Jag kommer ju träffa honom senare idag. Jag kan fråga honom. Du vet ju vad det handlar om nu. Jag var ju kluven här. Förstås, för att jag ljög Filip rakt upp i ansiktet. Och det är ju inte mitt proudest moment som kompis. Jag har ju också fått barn, jag vet hur jobbigt det kan vara. Men jag är också tv-människa. Och det är ju oemotståndligt tanken på att Billy Tang ska komma och överraska honom och få hem honom. Jag vill ju att det ska hända. Och jag vill inte att han ska veta om det. Det är sjukt det här såklart. Jenny är ju på baksidan då och försöker få vår dotter att sova. Och så plötsligt, helt oannonserat, dyker den här mannen som hon aldrig har träffat, Billy Tang, upp. Utan att ringa på dörren, han tar bara bakvägen och kommer upp där. Ja, jag är från Borlänge. Jag heter Billy. Och ska säga Philip. I'm sorry. Och Jenny fattar ju inte ens att han pratar svenska och jag kan ju förstå det. Det var ju bara ord för henne, så hon blev ju rädd där och skriker och jag tvingas ju ner och där står Billy Tang med en flaska Jäger. Visst, nu är det ju kul, men där och då var det ju direkt osmakligt. Mm. Vad är det här? Vems idé är det här? Vad är det här? Vad är det här? Du måste förstå att det är inte för mig. Bara, jag kan bara sätta mig in på det. Nej! Vänta nu! Vad är tanken med allt det här? Jag vet inte vem som... Vad är tanken, vet du? Ja, men, jo, men du har alltså flugit hit för att säga till mig att jag måste åka ja, hem. Ja, men du... Allt alla väntar på dig, vet du. Jag har så mycket pengar i det. Jag vet, men det spelar väl ingen... De får ju... Jag har inte tackat ja till någonting. Jag har inte sagt att jag ska göra någonting. Jag har barn. Jag har fått barn för en vecka sedan. Jag har förra veckan. Du sa förra veckan, vet du. Jo, men förra veckan fick jag barnet. Ja. Men sen ska man vara hemma med barnet lite grann och ta hand om barnet. Det är mitt första barn det här. Ja, det kan man fira barn, vet du. Du kan inte bara liksom dimpa ner i mitt liv. Vi försöker ju ta det lite lugnt här och komma tillbaka till det vanliga livet. Vad snackar igen. Du? Du jobbar där. Business, vet du. Ja, men business hit och dit. Det är någon jävla idé. Är det Fredriks idé det här, eller? Nej. Why?